ju är sen. Träffa Mr. Peeling. Han borde vara här någonstans på Malmö C. Så vi ser vad han är någonstans. Jag tror jag hittar honom. Här är han ju. Kul att se dig. Hej. Jag var inte igår. Vi har inte sett på jättelänge. Nej, herregud, hur många år som har varit nu egentligen. Alltså, för er som tittar, vi har bara sett varandra via samtal. Ja, precis, det är det vi har levt med. Datorskärmar hela tiden, ja, nu, så det känns lite... Det känns absurt nu att se dig i person. Ja, jag vet inte varför det känns samma sak. Det... Kul att se dig. Ja, detsamma, detsamma. Så jag mötte Mr. Pille på stationen, jag gick bort till mässan och åkte med på ett nytt ställe nu. Slaghuset, eller slakthuset. Där var vi. Det är så himla stort. De hade via på ett ställe. De hade massa olika rum som sålde olika saker från spel, leksaker, serietidningar, affischer, till och med jättefina affischer. Jag önskar att jag hade skaffat en sån. Jag skulle hänga upp det på min vägg här bara. Sen så hade de också cosplay-tävlingen. Just det, jag och Mr. Pilley, vi cosplayade. Jag cosplayade som Mono från Little Nightmares 2. Och Mr. Pilley var Iron Man med hans coola hjälm ska öppna och stängas. Det fanns ett ställe på mässan som de erbjöd 3D-scanning. Så jag och Mr. Pilley, vi 3D-scannade oss. Det tog typ 4 minuter för att scanna oss. Man fick stå helt blickstilla i 4 minuter medan den personen scannade. Jag har inga bilder på det, vilket är väldigt synd. Men ni kommer kunna se resultatet om en månad. Och då printas ut och skickas hem till oss. Typ 18 cm. Så det kommer bli en uppföljningsvideo på det. Så det som jag skaffade under Cypher-mässan var följande. Doom till Game Boy Advance. Vilket är väldigt, väldigt rare tydligen. Åh, där är den. En Super NES. Den är lite gulnad, som ni kan se här, men den är riktigt, riktigt fin. Kolla bara på den. Jag fick med kontroll och kablar så det ska funka också. Jag är glad för att jag har den nu. Nästa sak jag hittade var en musik-CD. Alltså jag letade faktiskt efter spel-CD på mässan, men jag hittade ingenting. Det är den närmaste jag kunde hitta. Det innehåller musik från Lionkungen, Tarzan, Skönheten och odjuret, Lilla sjöjungfrun, Pocahontas, Pinocchio och mer. En vissla? Nej, det är ingen vissla. Detta är Super Game Boy till Super NES. Sätt ett spel och bada bim bada boom. Nu ska du spela Game Boy-spel på Storbritannien. Så det var jag skaffade under mässan. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte om videon. Och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ni får en fortsatt trevlig dag. Så ses vi snart igen. Så, nu är vi framme vid Cypher-mässan i Malmö. Alltså det är så stort.